Är det någon som vet hur gammal jag var när jag... Hur gammal var jag när jag började drömma om att bli skådespelare? Gissa. 25. Någon? Där inne? 24. 10. 15. Nej. 19. 12 år. Så här stor. 1972. Så får jag följa med. Jag får gå till Dramaten och se Vildanden, regi av Ingmar. Regi Ingmar Bergman. Jag sitter framför Ernst-Hugo, Max von Sydow, ett gäng, Lena Nyman. Alla, jag sitter och blir duschad av deras saliv. Att... de skrattar åt, är du dum i huvudet? Hörru, nu pratar jag med dig. Nej, men det lät roligt bara. Duschas i saliv. Vad jobbar du med, Anna? Kom igen. Martin, du vet ju att jag jobbar på Cream. Du jobbar på fik, ja. Du kokar kaffe och gör mackor. Jävligt intressant, men nu är vi skådespelare här. Förstår du? Det är lite skillnad på det, ser du. Håll käft. Ja, vad gör man med ägget då, Martin? Och nu tränar vi alltså utan att plattan är på. Så vad gör du med ägget då, Martin? Steker man så? Nej, va? Ja, det är bra. Just. Och sen då? Nej, man knäcker ägget först, eller hur? Är det min dotter? Det är min dotter! Ja, men du, Martin, vänta lite. Du, vi gör klart det här först. Jag tror du kan vänta, va? Ja, det är lugnt, Martin. Jag väntar. Martin, kom nu.